Alltså, vi har, ja, alltså, du menar att vi börjar nu? Alltså. Vi, kör ja. ner, vi kör två klick ner helt enkelt. Vi kör två klick ner. Ja, men Då ska ni vara hjärtligt välkomna till ytterligare ett fantastiskt avsnitt av Ultimate Guitar Gear Podcast. Jag heter Ulf Edelön. Och jag heter Fredrik Eghammar. Ja, men Fredrik, vad trevligt att ses igen. Här. Ja, men Detsamma. Mm. Eh, vi ska göra en uppföljning av veckans fölster förra veckan. Ja, precis. Vi fick lite så här, det sa vi också i avsnittet, att eh, det här är ju ett kaninhål som man kan ge sig ner i djupare och ett träsk som man kan fastna i. Så att vi måste ta ett avsnitt om det. Precis, och vi pratar då om attenuators Ja, och attenuators med varianter. Ja, men absolut. Mm. Eller om så här spela på låg volym. Eller lägre? Ja, det börjar ju med det. Men sen idag finns det ju massvis med varianter som har med live och inspelningar också. Ja, och i andra vad tekniken har gått framåt från mm. det här resistiva motståndet som hade några lägen att välja på till den här IRs och med mera, med mera idag. Ja, ja, men precis. Och den här sköna blandningen av analog och digital teknologi. Som faktiskt gör många av de här burkarna väldigt intressanta. Ja, men precis. Mm. Och både du och jag har ju använt oss av Attenuators mm. lite grann. Du använde ju frekvent förr i tiden. Ja, kan man väl säga. Ja, och det berodde ju på att jag är som sagt en Marshall-nörd. Och då på den tiden så vill jag ju inte bygga in masterkontroller på. Mina gamla, hög, eller mina gamla förstärkare. Och då, då antingen så, om man vill då åt den här slutstegskompressionen och den här overdriven som finns på hög volym och allt det här. Så, så har man två val, antingen så, så kör man på väldigt hög volym med allt vad det innebär. Ja, eller så hittar man, hittar man en lösning. Och just de här attinators jag vet inte vad det finns för ord på svenska. Vi, får, vi, vi kallar ja. det helt ja. enkelt. Broms, Broms. ljudbroms. Ja, ljudbroms. Ja. Så, så att jag var inne på de här första resistiva som kom. Eh, inte första, men de, den här vågen som kom med powerbreak från Marshall och hotplate från THD. Då. Exakt. Och en, en hotplate från THD använde jag i många år och den var ju resistiv. Så att säga. Mm. Men den var väl ändå precis andra vågen då? Den var ju betydligt, nu ska jag använda ett slitet ord, transparentare än vad powerbreaken var. Ja, jag kommer inte ihåg, jag kan inte tidsordningen där, men Powerbraken kan ha varit tiden THD, eller så var de ungefär samtidigt. Men före dem så kom ju, alltså, alltså om, man säger så här, om man ska återkoppla till det, det fölster sa, så att han, han sa ju det att när de här förstärkarna kom som hade varit på 500 watt så kom att till och det gjorde det inte riktigt, därför att alltså 100W och sånt kom redan mitt på 60-talet. Mm. Det var Först... ju för att man behövde 100 watt. Ja, och, det, och, och exakt. Och, och, och Orsaken till att attinuators kom var ju av samma skäl som man inte behövde 100 wattar längre, nämligen att PA-tekniken blev bättre. Exakt, exakt. Så någonstans i slutet på 70-talet så hade PA-tekniken blivit så pass bra, monitorbiten och det hela, så att då blev de här 100W och 50W en belastning. Innan dess, alltså på 60-talet, till 70 talet då hade du en backline, en vägg för att det var direkt ljudet ut. Mm. Den, men Jag tror också man, att det hängde ihop med lite, ja. eh, killgissa lite, men också att man blåste jävligt mycket högtalare. Ja, det var nog många saker som gjorde det att Man skulle få den här, man var tvungen ja. att köpa full volym för att få distorsionen. Och då brände det ju 25 watts element på löpande ja, band. Precis. Ja, Oavsett så, så var det, i, var det i en, någonstans i slutet på 70-talet, började bli mer och mer opraktiskt med att blåsa på en 100 Så att de första som kom, att det fanns en, en burk som hette Altair. Kommer ni ihåg? Altair PV5 tror jag. Som, jag trodde det tag att det var den här klassiska, eh, om ni som är med känner till gamla Boston-gitarristen. Tom Scholz heter han va? Ja. Han gjorde en som hette Power Soak, den Just blåa. Det. Mm. Just det. Och, och, men faktum är att den här Altair PV5 var nog den egentligen den första, jag tror den kom i slutet på 70-talet och den här uh, Scholz Power Soak kom i början på 80-talet. Mm. Men jag tror att det var den här Soaken som blev den första kommersiella. När folk började, vet man, såg mm. folk börja köpa den. Ja, du Och, vi mm. pratar om den här Marshalls svarta kub, eller hur? Nej, det är Power Breaken. Ja. Utan Schultz. Alltså ja, jag som, jag, jag har, menar att ja. det var då det liksom vart gemene mans. Ja, exakt. Det var andra vågen, vad man så kallar mm, det. Ja. Med Power, när Marshall gjorde den. För Schultz var ett sånt företag som gick lite grann under radarn. Mm. De hade ju den här, oh, vad heter den nu igen, den här lilla mini. Uh, och oh. miniförstärkaren. Uh, miniförstärkaren? Den här lilla blåa som man hade ja, som, ja. Istället för, innan <laughs> Zoomen kom. Som var den första... Uh, ja, tack. S uh. ...Sans... Nej. In, nej. Nej, nej, nej. Åh, ja. oh, vad fånigt. Det kommer faktiskt. Ja. kommer kom in ja, ja. Ni, ni vet ju vad vi menar. Ja, ja, liksom. Klassiker med chorus och... Ja, men precis. Ja. Och det här liksom. Lilla miniförstärkaren. Mm. Uh, jag ser framför den. Ja, undrar om inte Def Leppard använder en Jo, sån. absolut. Ja, Spelar ja, in en hel skiva ja, på den. Och vi, bara, vi bara inte kommer ihåg namnet. Vi, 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 vi får se ja. om våra poddhjärnor vaknar <laughs> efter någon klunkar kaffe här. Skitsamma. Så Scholz var ju tidigt på marknaden och det, han, det syntes här där. Men det var ju egentligen när powerbreaken kom på 80-talet, som, som gemene man lite grann började använda det här. Mm. Ja, och de var ju resistiva som det heter då. Men om man går tillbaka ännu tidigare, så är den här mannen som vi alltid, vi brukar nämna liksom... Rockman, jag, rockman, rockman. Rockman, åh tack. Vi brukar alltid, det finns två namn som vi alltid kommer, med. det är Josh Smith som alltid an, nämner, och Edwan Halen. Men i det här fallet så var Edwin Halen också väldigt tidig med att använda, eh, en attenu inte attenuator men lasten. Ja. För att en attenuator be består ju av att du kopplar in din, din, din förstärkare in i den här burken. Mm. Sen har du då en last och den här lasten är, det innebär att förstärkaren måste ha en last för att inte du ska blåsa utgångstrafon. Och den här lasten då ska då... Om man inte har högtalare ska vi säga. Ja, exakt. Ja. Högtalaren är ju en last. Ja. Så, det, så en högtalare är en last. Så att det du vill göra är att, att att, att din förstärkare ska se en last som, så att den inte går sönder. Som då ska vara så nära alltså i karaktär som en högtalare om det ska låta bra. Men de här tidiga resistiva var ju då bara ett motstånd som gjorde att inte förstärkaren gick sönder. Och den betedde sig inte riktigt som en reaktiv last som då en högtalare. <gör> Nej, men eh, Vi pratade ju om det sist också, det som händer då med en högtalare. För det första när den blir varm, men också när den då spelas och rör sig. Så eh, med rörelsen så kommer, alltså höjs och sänks impedansen. Just det, att det, det, det blir en, den reagerar ja. med lasten. Så att den om får, den är så här, ja. en 8 ohms eh, Celestion 25-wattare, om den är då 7 kanske när man mäter den, mm. den är väldigt sällan om är 8, mm. så när du börjar fläska på den där så får den liksom mindre. Mm. Uh, jag tror inte att det blir mer. Nej, mindre blir det väl. Mm. Uh, och det är ju det som är så här känslan som man pratar om. Vi har, vi har sagt mycket så här att uh, simuleringsgrejer uh, idag ser så är himla bra ljudmässigt. Mm. Är, är det är ju liksom hur bra som helst. Men känslan finns inte där. Mm. Uh, och det är det då som de här uh, reaktiva helt enkelt uh, hjälper till med. Ja, men alltså det som först kom då. Alltså man. Alltså man säger så, innan man börjar använda en attenuator, alltså att man kunna, alltså att du kan sänka volymen, så använder man ju de här resistiva som en last. Som var Hale helt exempel, han använde ju då den här, en sån här, jag vet inte om man använde en altär eller vad han använde för någonting, men han hade ett stort motstånd. Och det han ville göra och många andra på den tiden var ju att använda då sin Marshall-topp i det här fallet, då, som någon form av distbox. Så man gjorde det, jag hade en Marshall-topp, man kör in i den, sen ut från den in i lasten och från den här lasten, den här boxen, så får du ut en line-signal. Så då kan, du, då, kan, och sen då, det, då kan du alltså lägga din förstärkare som en distbox på något sätt före. Och sen kör du in i effekter och sen från effekterna ut till slutsteg. kanske kan köra stereo alla mm. möjliga saker. Eller dry, ja, wet men, dry och sådär. Mm. Uh, och det var ju första användningen av de här typen av last. Och sen kom då de här Altair och Power soken Du kunde även variera volymen. Så du kunde få din Marshalltop också att bli lägre i volym. Ja, precis. Och, mm. och, och uh, när vi dök in i det här, det var ju faktiskt precis när vi startade Ultimate Gutarger. Det var ju då... Det var då, jag tror eh, THD men också den här andra eh, breaken som kom, den här eh, Weber Mass, Weber -mass ja, mm. som nästan alla hade då, som, mm. som även hade en teknik där det sitter en Ja, typ som en högtalare i. Ja, eller jag, spolen i alla fall. Ja, men precis. Och, jag, jag, och då borde den ju vara reaktiv, men jag vet inte exakt om den är Nej, men det. Det var, det var en ja, tanke i alla fall. Ja. Men, men också power-scaling var det mycket på den tiden. Den här mm. Kevin från O'Connor från London, mm. vad det nu heter han mm. som han på med. Eh, men då, hade jag, då var jag inne i det här trainwreck träsket eller liksom. Ja, just det. –Och Jag hade ju en sån... Eh, break. Airbreak. Va? Ja, precis. En mm. Airbreak. Mm. Eller Comet Break hade jag då. då. Mm. Jag var ju nere i Dallas där och träffade dem. Just det, Comet gjorde en variant av den, kallade den Comet Break. Ja, men va? precis. Och mm. när man öppnar upp den, då tittar man. Då sitter det liksom två stora eh, motstånd. Ja. Som är liksom öppna. Ja. Och så på den så satt det så här ringar med olika ingångar som var de olika lägena då på... Just det. Så ut som ett kraftverk det där. Ja. Alltså verkligen basic, basic. Ja. Men det gör ju om liksom effekten till värme helt enkelt. Det är ja. så det funkar. Ja, men precis. Och, och de här tidiga powerbreak och hotplate och mass och airbreak, alla de här, de, de, hade, de, de lät ungefär likadant med lite varianter. Sen fanns det alltid någon liten switch, man kunde liksom få tillbaka lite, lite brightness eller någonting sånt. Men... Problemet som jag alltid upplevde med de här var ju att i och med att du hade den här resistiva tekniken med de här motstånden så kunde du inte få en variabel, du kunde inte få steglöst varje, utan det var alltid klick i de här. Mm. Och det hade väl någonting att göra med att du hade olika lägen. Ja, det var ju fattande, precis på de här stora motstånden. motstånden om, ja, liksom. exakt, exakt. Ofta gick de där i två eller oftast kanske till och med tre DB-steg. Mm. 3 dB är ju en halvering av ljudet. Mm. Om du lägger till alltså, i princip så. Och och, ganska stora steg. Ja. Och, och både för små och för stora. <laughs> ja, och, och, och grejen är att jag upplevde var ju att okej, okay, jag tar ner några klick och sen så, okej, okay, nu, nej, fan, nu är det blir fortfarande starkt, tar jag ner ett klick till, ah, nu är det för svagt. Så att man väldigt ofta hamnar man mitt mm. emellan där. Men det var ju det man hade då, det var den tekniken som fanns. Mm. Så att det var ju bara att men, men gilla det, läget. Men det, i den vevan, så, för det var ju väldigt populärt med mm. Attenuators då, mm. faktiskt. Vi pratar alltså tidigt 2000-tal. Mm. Eh, då kom ju den här Ultimate, eh, vad heter, den? Ultimate heter det? Ultimate Attenuator, heter Ultimate Attenuator precis. Mm. Som var en ganska stor låda. Med Marshall-style och hade så här plexifront och sådana grejer. Mm. Och den var ganska, väldigt dyr. Mm. Jag tror inte det fanns att köpa i Sverige. Man var tvungen att importera själv. Just det. Och den var steglös, va? Den var steglös, men... Men av den orsaken <laughs> ja, att... precis. Mm. Att det var ju ingen attenuator egentligen. Utan det var ju en reamping. Alltså Det var en attenuator fast den gjorde precis som, som Edward Haley gjorde. Mm. Och, och att den hade ett slutsteg i sig den där också. Ja. Alltså, och det sa de inte. Nej, precis. Nej. Och, och, den, och nu kommer vi till det här. En attenuator, den klassiska, resistiva och även reaktiva attenuatorn är ju... Eh, då, sänk, då använder de här motstånden och sånt där för att sänka då volymen. Och då har det oftast klick det här. Och, och då, attinuate betyder att sänka och det är det du gör. Mm. Men det allt med gjorde var egentligen att vara en loadbox. Exakt, Den hade inte och de här ett klick steg. Just det, så då de hade inte de här klicken, för det är det du jobbar med när du jobbar motståndet, utan den tog ner till en line-nivå. Och den här volymknoppen var på den, var inte de här olika stegen på, på motstånden, utan Nej. det var helt enkelt volymen på slutsteget. Ja, ett transistorsteg dessutom. Yes, som var inbyggt. Och, och då är man inne på någonting som man brukar kalla reamping. Mm. Det finns olika, olika termer med reamping och inspelningsmässigt kan man använda reamping och sånt. Men i det här fallet innebär det att du, du tar ner signalen till en line-nivå och sen så förstärker den med inbyggt slutsteg. Ja, och, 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 och apropå det Det som var coolt också med den då. För att det, det, det låter mycket bättre att göra på så sätt tycker jag. Ja. Men också att... De hade ju då den lyxvarianten med loop också. Just det. Så det var ju också smart, för då fick du en loop då mellan din topp och då slutsteget som var i den. Som, mm. som var ett, Precis. Någon form av klass, jag vet inte, men klass D gissar jag någonting. Så mm. ett litet lättvikts... Ja, Nej, men de var ju jättetidiga med det och vi ska, komma, vi ska komma in lite grann på den moderna varianten av det här. Mm. Det här där du inte bara har natinjater med klicklägen utan du faktiskt har ett inbyggt slutsteg. För att det är också någonting som har kommit ganska långt nu sista tiden. så. Mm. Men, men, men du och jag körde ju mycket de här resistiva så att säga. Ja, men precis. Mm. Jag gillade ju aldrig riktigt de där. Jag, mm. För att jag är ju väldigt känslig för attacken. Mm. Och den förändrades ganska ordentligt eftersom mm. hela känslan i förstärkare. Jag hade förstärkare och har fortfarande förstärkare som är väldigt så där snabba och på. Ja. Och de blev liksom långsamma och fissliga helt enkelt. Ja, och, ja. Vilket antagligen hänger på den här resistiva lasten. Den beter ju så inte Nej, precis, som det, en högtalare. Så att och... Det var ju verkligen, jag förstörde det som jag la ner så mycket tid på att mm. hitta. Om du mig. Men sen så kom ju den här Faustin phantom mm. Som... Den är ju nog också resistiv tror jag. Men den är Nej, liksom... Den är reaktiv. Är den det? Ja, ja för den är en tidig variant på ja. den då, i sådana fall. För det den... var ju det som, den var ju, den, eller jag har ju kvar den fortfarande. Den är mm. ju, det var ju en... En, en stor klasskillnad. Ja, när den kom där så var ju, så helt plötsligt så, så sa folk att ja, men här, nu låter ju verkligen bra och det känns bra. Och jag är ganska säker på att den är reaktiv. Det kanske någon lyssnare kan alltså, rätta mig om jag har fel, men jag tror det. Och det var just det som gjorde grejen. Den ja. hade samma, nästan exakt samma funktioner och klicklägen och allting sånt som till exempel en hotplate hade. Men den lät mycket bättre. Ja, fast mm. den hade också mellan då lägsta eh, ner till noll hade den steglös. Just det, men det har, det har även, jag tror att Hotplaten har det också, sista ja. steget är steglös och har en extra fin inställning där. Mm. På den. Ja, men jag fick för mig mm. att den som jag har, jag har ju första varianten av Faustin. Mm. Att det var någon, jag vet, för det finns, de har också gjort så en som heter XD, tror jag, eller någonting, den som kom efter min. Mm. Som jag tror är full, eh, alltså reaktiv. Men den här som jag har är någon variant på reaktiv, tror jag. Ja. Ah, ja, Men den är väldigt, jag... väldigt, väldigt bra. Ja. Och helt plötsligt kunde man ju använda. Men jag gillar mm. inte riktigt den heller. Faktiskt, på mina starkare. Och, och nu kommer man till det här, den här spaningen som, som, ju, som jag hade förra veckan också. Det här med att, att hur ska man använda en attenuator? Och, och ska jag vara helt ärlig så, jag menar visst en reaktiv attenuator som den här Faustin till mm. exempel. Eller Rivera Rock Crusher, en moderna variant som är svinbra också. Eh, de låter ju klart bättre än de här gamla resistiva. Men jag tycker personligen att när man ska använda en tinniator och spela, det är för att få ner de här 3, 6 dB ner så att man kan spela med dem i en alltså live eller replikal. Ja. För det går du mer längre ner än så, så låter även de reaktiva annorlunda. Och det beror ju på att man tar ju, just, ju mer du sänker ljudet, desto mer tar du bort högtalaren ur ekvationen. Ja men absolut. Mm. Uh, och... och ljudtrycket liksom. Ja mm. exakt. Och uh... Rådet som jag alltid ger till någon som ska testa att använda en 8 är att eh, sätta den på lägsta som den har när du sätter igång ljudet. Alltså högsta ljudet? Eh, alltså mest dämpning. Ja, mest däm ja, just det. Tvärtom, ja. Så att du inte sätter på din starkare som vanligt på noll dämpning och sen sätter du på dämpning. för då, det. Är det, då är det ingen återvändo. Nej, för då blir det bara sämre och sämre. Nej, det blir bara sämre och sämre. Men om ja. man börjar på lägsta och rattar in ett ljud. För du måste ratta om ljudet. Alltså, mm. det är, tror inte att du kan ha samma setting så bara... Så att, äh, tro och tro, om du gillar det så är det klart att du kan det. Men det, den tar bort frekvenser, lägger till frekvenser. Äh, så man, kan, man kan ratta bort det faktiskt. Mm. Äh, så att, äh, det går för att låta riktigt, riktigt bra. Mm. Såklart. Men känslan tycker jag, mm... Mm. Nej, men jag... Jag tycker att de här både resistiva och reaktiva enbart attenuators som inte är har ett inbyggt slutsteg eller reamping-grejen, de tycker jag oavsett funkar bäst att ta bort några DB. Men så tycker jag att de här som då har ett inbyggt slutsteg Alltså det som Ultimate Tiniator började med. Ja, det, fast ja. de inte sa att det var... Nej, men precis. precis. De glömde säga det och, och loden var på typ så här 32 år med någonting. Så ja. att, de, den, var, de, den var en föregångare, men nu finns ju en massa, massa andra intressanta burkar. Och det är ju, ja, men den, En av de första som kom efter Ultimate Tiniator var ju Bad Cat Unleash. Ja, precis. Som också hade ett inbyggt slutsteg. Och De moderna burkarna då som brukar ses som industristandard, är ju... Eh, dels då, 2NodeScience eh, har heter Reload, men framförallt tänker jag på Fryette Powerstation och ja. den här nya Boss Tube Amp Expander Ja, men precis. På, och ja. sör har också en riktigt bra. sör har, men den är inte inbyggd slutsteg. Den är bara... Nej, det är Reactive Reload. Ja, precis. Ja, precis. Exakt. Så att, och det jag tycker så här är att om man ska ner på volymer som sitter hemma eller på alltså, låg, låg replokalsvolym, då tycker jag att de här med inbyggt slutsteg Låter mycket bättre än mm. de med... Sa du liten... Rivera också? För de har någon jag ser någon lila-aktig... Ja, ah, precis. Det är Rock Crusher. Då ah, den. Just men den har inget inbyggt det. det. Men den har re reaktiv load. Ah. Nej, men ah. Det som jag tycker är coolt med, med Bad Cat Unleash till exempel. Och, eller Power Plant. Hette den det? Eh, Power Station, Power ja. Station, mm. precis. Det är ju också att du kan, du kan ha en liten stark som du kan få låta större. Det är ju det som är grejen. Liksom. Det är ju riktigt bra användningsområde. Ja. Ja, till exempel den här Powerstation, de det finns två varianter. En med 50 watt och en 100 watt. Och en, Om inte jag minns helt fel så är det alltså rör, som det är ett rörslutsteg. Som <kör> okay, är ja. Så att om man säger den här, den som heter Powerstation, och heter den? XL kanske? Eller någon stor? Eller, ja, Den större varianten. Det ja. Ja, ja. Ja, låter ju som en bra gissning. Ja, ja eller hur. Att att det Excel. Ja. Den det innebär, då kan du ta din Princeton köra gången från Princeton in i den. Mm. Dessutom har den loop, så du kan alltså lägga din, dina delay och reverb efter Princetonens yes. slutsteg. Och sen kan du köra ut den här eh, i en 412, va? så du kan få Princeton-soundet med delay efter slutstegsdisten mm. och låta stor som en plexi, om man, yes. nu, om man nu vill gå man åt man det, vill det hållet. Det, ja. Ja. Ja, precis. Så att det, är, det är det som är intressant när du har ett inbyggt slutsteg, att du kan både sänka volymen förstås, mm. men du kan också trycka på mer. Jo. Om du har för lite headroom, till exempel en Princeton eller en Deluxe. Eller, ja, en, eller en, till en liten slikern. Champ kanske, ja, en som liten man champ. tycker ja. det låter ascoolt ja, hemma. Men jag tänkte på en grej också, det här med att Attenuators att, att var väldigt väldigt poppis där på tidigt 2000-tal. Det var också väldigt mycket dry wet-riggar, och då använde mm. man ju... De flesta bra sådana här attinjötes hade också en line out Ja, jag tror faktiskt att både Scholz och här, de första, hade line out ja, också. Ja, säkert. Mm. Och det var ju också för att spela direkt i, ja. i, i mixerbordet såklart. Men också att... Man, man, ja, men man fick starkan att driva lite på, på lite mera. Mm. Gain, kanske inte fullt ist alla använde, utan kanske bara lite mer en deluxe till exempel. Mm. Ja, och så kunde du då ta line-utgången från den och köra eh, wet. då ja. alla effekter på sina, det var ju väldigt poppis. Eh, för att det var ju också, Mike Landau hade ju en egen lösning på det där kan man säga. Ja, han tog det, han tog det lite vidare. Ja, men jag vet att Larry Carlton gör likadant också. Så mm. det de gör, de... Eh, mitt ju alltså, alltså de har en vanlig stark då, och sen så mickar de den starken och in i en mixer eller mick-preamp. Och, mic ja, och sen till drywet. Och sen till sin effekter som får... Line signalen går, alltså tar du en line ut från en stark, ja men då är det ju, då får så du inte med högtalaren, då får inte med högtalarens karaktär. Men mickar du upp högtalaren och sen så kör den in i mic preamp och ner på line-nivå och sen in i effekterna och slutsteg eller vad man har för någonting mm. i två left right, då gör man det, då har man gjort det lite mer avancerat. Mm. Uh, men det, ja, det är ju mäckigt men, men som du säger, det liksom, är jäkligt bra. Ja, jag vet. Men har du en hotplate på din Marshall-topp och sen så, Använder du till exempel Hotplaten för att sänka alltså din Marshouse, lite lägre volym. Men så skickar du en line ut till den genom dina delay och sen som helt slutsteg. Och sen så har du helt plötsligt världens bästa wet dry, wet rig. Mm. Det, det tycker jag också. Vi ska komma upp fram lite till idag. Då, liksom. Idag finns det ju en massa dunderburkar. Men jag tänkte så här. Eh, jag vet att Göran Elmqvist på Sound och Silence säljer den här Ampeat. Mm. Där du kan ha liksom... Jag tror lilla modellen är fem toppar och mm. fyra lådor eller fem lådor också. Mm. Alltså att du kan kombinera då. Vilken mm. låda, vilken topp hit och dit. Mm. Och den är ju också så himla smart att där kan du också sätta en en istället för en högtalare. Så Just säga. det. Ja. Och att, ja, precis centralt då så att säga. Mm. Som är otroligt bra också. Om så man... du kan säga, sen... ja, precis, du har, har det här, det som en mix, en högtalar, förstärkare, ja. mixer liksom. Ja, ja. precis. Ja Nej, men, och, alltså, det, som, det som vi varit inne på lite grann nu, men det vi nämner de här moderna varianterna, är ju att, att från början handlar det om att, liksom att sänka volymen på scen och kanske köra en loadbox, så du kunde köra lite coola effekter och sånt. Men det var ju inte så mycket egentligen. Ja, man, När man skulle spela in, ja, men då, då tog man sin Marshalltop och 412, man satte en mick och sen gjorde man det old school. Men det som har kommit de sista åren är ju att, att, att många tillverkare har kombinerat de här Attenuators och lasterna med någon form av digital del. Mm. Som oftast då används för att ha IR, impulsresponses av högtalare. Alltså man högtalarsimuleringar, precis. Och det är mm. det som jag tycker har varit det, det som har saknats på många digitala produkter. Mm. Eh, men som har verkligen kommit med stormsteg nu. Mm. För det innebär ju att alltså, då kan du ha då en av de här burkarna, låt oss säga Two Notes, ha sina Captor och, ja men vet. Ja, Oxen är väl också, det är väl de oxen, två som ja, är kända. Ja. Kan säga. Och, och vad, vad gör de då? Om då, alltså, man, man, man ska vara petig ska man säga att Oxen har då inte IR, utan deras simulering av... Ja, och vi pratar om alltså, Universal universe universe audio. Audios. Ja, precis. Uh, men, men det, har ju, det är någonting som jag har använt, för att jag har ju då spelat in helt digitalt några gånger, men aldrig varit riktigt nöjd med. Och det här var ju så innan de här stor, riktigt bra grejerna kom. Men jag hittade ett väldigt bra, alltså en bra kompromiss. Jag ville ha mina gamla Marshall-toppar, men jag hade inte möjlighet att släppa med en 412 hem till kompisar när man sitter under en loftsäng och spelar in liksom på dator. Det. Men då finns de här burkarna och jag har lite tunåtsprodukter. Då tar du med din marshall -top, kör in den i den här burken som har då en förhoppningsvis en reaktiv last som Tunotes hade. Så att känslan i det hela och hela signalvägen från gitarren ut ur förstärkaren är analog. Sen går du in i burken och då omvandlas den digitalt och går in genom en IR. Mm. Där du kan då placera mikrofonen och byta olika typer. Så du kan mäcka med, jag vill ha en 412, jag vill ha en öppen 12 och sånt. Sen ut från den då in i ljudkortet mm. och sen in i Daven då. Och jag tyckte att det fungerade väldigt bra därför att jag, kunde, jag fick hela responsen, soundet, det lättskötta med en förstärkare. med slapp den sista biten som man liksom så här tråkiga biten med högtalare, och uppmickning och ha en stor... Ja, men just det. Och, och också den här, den här tiden då, tidigt 2000-tal där, när det var som sagt var... Det, det var väl kanske att vi var inne i det då som att vi tyckte att det var en, någon form av explosion då. Men det var ju mycket is och kabbar då också. Mm. Det vill säga att man... Ja, bygger in en låda eller ett element i en sluten låda eller gömmer undan någonstans. Hit. Det är många så de har ett rum som är nere i källaren. Ja, så annat. låser man in det någonstans och, ja. och värderar det. Ja, ja. precis Men fanns det även portabla så här, men, så här, som ändå lät, ja. men ändå kunde... Men försökte, kommer så, du ihåg han ja. som vi träffade på Namn där? Den ja, Track, eller vad heter med en liten åtta i tror jag. Helt det. sluten. Lät mm. skitbra och kändes bra också. Det var det som var så... Alltså, de ISOCAB, det är ju en riktig högtalare, så ja. att det, det funkade ju jäkligt bra. Liksom. Problemet med en ISO är ju dels så är det svårt att få det helt tyst om man ska sitta hemma i en lägenhet. Och dessutom så är det ju en mic och en högtalare. Och ska du byta micken eller högtalaren i den ISO-boxen, mm. ja, då är det ju ett flertimmars-meck. Om nu vill ja. ha en celestin istället för mitt fane eller vad det nu är för någonting. Mm. Och det, det är ju det som är så smidigt med det här med IR tänket då. Mm. Men, men jag ska vilja erkänna att, att jag tycker att iers är jättebra. Men jag tycker att har man möjlighet att micka upp en bra låda med en bra mikrofon och bra mikrofon preamp i en riktig studio. Så tycker jag fortfarande att det låter bättre. Framförallt om du ska multitracka tycker jag. Om du ska mm. spela in många lager och alltså många mm. gitarrer och sånt. Då tycker jag att iers blir lite plastigt. Det finns någon artificiell grej när du lägger för mycket för mycket spår med IR spårar andra. Alltså ja, det att säga. kanske det gör. Ja, eh, ja det, det är en vanlig ja, personlig... Och, ja. liksom, och jag vet inte om folk håller med mig eller om tekniken har blivit ännu bättre nu. Mm. Jag, jag blir förstummad när jag hör hur bra det låter, tycker ja. jag. Ja, men, jag, men det är ju folk så. folk använder ja. oxen eller, eller liksom liknande grejer. Eller som nu sist när vi testar eller jag använder ju den flitigt, den här Walross, lilla, mm. lilla pedalen liksom, som har AMP och ja. CAB i sig. Ja, det... är Tunotes har också en sån variant med inbyggda förstärkare och högtalare. Men vilken ska man använda då? Vad är det för... Jag ibland kan bli så här, det finns så mycket att välja på. Det finns så mycket, shit vilken ska jag ha? Vilken låter bäst? Tänker du på att ta in? Ja, Ska man ha något till eller ska man ha den här... Den här Boss då, Tube Amp Expander, den har ju allt. Den har inbyggda effekter. Du har liksom in, Så du kan köra IR, du mm. har en jättebra reaktiv last, du har ett slutsteg, mm. du har en USB, du kan använda den som ljudkort, du kan använda den, du kan, den är verkligen self, det är alltså Swiss ah, Army varken, Knife. Varken. Eller ska jag köpa en skitenkel och som har bara några klick på? Mm. Ja, men alltså, det... Problemet tycker jag lite grann är, eller problemet är inte, men det är väldigt poppis nu med små förstärkare. Ju. Det ska vara lågvatt och, liksom mm. dit och dit. Men grejen är att de är ju inte så mycket tystare än de högvattiga. Nej, De är fortfarande för hö högljudda för att spela live. Spelar man live mycket. Då skulle man väl ha en så enkel attenuator som möjligt ja. bara för att få ner lite grann. Mm. En bra tanke för att liksom vara lite safe då. Jag vet inte om det finns en enkel attenuator- som även har en simulering om det skulle gå åt pipan så att säga. Mm. Liksom mm. Har en line ut, om man säger så här, ett mm. önskemål, och det här finns säkert redan, det är bara mm. jag är inte in the market just nu, men en enkel attenuator- men som också har högtalarsim på line ut. Mm. Alltså förstår du mig, då är man ja. ju verkligen hemma. Ja. Men det, det, det jag som har forskat lite grann, de finns de här och det, ja. det, och det är det som är intressant, det är därför jag ställer frågan För att det finns då, det finns då de som bara sänker ljudet och så finns det de som, in, som bara en last. Men som har då en IR-spelare och så finns det de som har en attingator med IR-spelare. Mm. Och så finns det då de som har attingator och IR-spelare men också som inbyggt slutsteg. Mm. Så att det finns, alla de här varianterna finns eh, där ute. Och jag tror att man, man måste, jag, jag tror, för att svara på min egen fråga, jag tror jag att man måste sätta sig ner. Vad är det jag behöver? Ska jag spela in med den? Låt oss säga att du sitter med Apollo-ljudkort från UA. Ja, men då kanske en OX är smart om du bara ska spela in. För att t at har bara fem steg. Verkligen, och kan använda alla pluggar. Ja, men precis. Jättebra. Ska du liksom... Bara repa med att sänka volymen, ja men då, är det nog kanske, då kan ju till och med en breaken och en hotplate funka bra. Eller en enkel latinjator. Live ja. ja, Ja absolut. Och sen finns det då, ska du använda den live och då vill du kunna sänka ljudet lite grann så att du har lite medhörning. Men samtidigt som du skickar en tåt till front of house med en IR på Så att Front of house-tekniken mm. kan då sköta ljudet helt separerat från det ljudet du har på scen. Ja, då finns det andra burkar för det. Så mm. att, Nej, men jag jag mm. tycker så här. Hur viktigt är anslaget? För, det är det första jag skulle gå på. Mm. Att hitta en produkt som gör att min förstärkare känns som min förstärkare även när den är mm. dämpad. Så att ja. säga. Det, ja. det, det, det är det jag skulle gå ja. på. Och sen ja. så självklart, det var som jag sålde min HX-stomp. Mm. Ja, jag använder inte så mycket och nu när jag kör den här Wallrossen istället så funkar den ändamåls bättre för mig. Mm. Men den mm. har inget ljudkort. Nej, Nej men precis. Att, Nej. Ska jag spela in måste jag använda ett ljudkort. Nu hade jag det, eller vi har det när vi spelar in podden. Så det mm. går alldeles utmärkt att köra in också. Men jag sitter inte och spelar in så mycket hemma heller. Nej. Men hade jag gjort det, då hade jag, hade jag nog köpt. Mm. Jag hade nog köpt det också, tror jag. Mm. Ja, jag, jag vet inte. Men, men precis, precis som du säger, det här med hur det känns när man spelar anslaget. Och hur, hur gitarren och framförallt förstärkaren reagerar med lasten. Det, det tycker jag är avgörande. Vad som kommer efteråt sen är mindre viktigt tycker jag. Därför att du kan ju ta en line ut från den här och köra in. Och sen har du massvis med coola IR-grejer i din dator. Ja, och lägga det digitala där. Så du behöver ju inte ha en, en separat box med en IR-spelare. Även om det är smidigt, så att säga. framförallt om du ska använda det live. Men just att ha en, en riktigt bra reaktiv last. Så att den vägen är klockren känslomässigt, liksom när du slår på anslag och sånt. Och sen så beror det på om jag sitter hemma eller om man ska spela live och sånt, vad jag har för någonting efteråt. Så att, men alla reaktiva låter inte heller likadant. Liksom. Nej, jag, absolut. Och sen mm. så kan jag tycka så här att om du nu ska ha din Marshall-stapel eller dina Fender-förstärkare på scenen, men ändå lasta bort dem och kör in er och hit och dit, mm. då tycker jag att det finns, alltså jag personligen tycker då att det finns bättre alternativ som gör hela simuleringen mm. och som är Ingenting att släpa på mer eller mindre. Nej, precis. Men då finns, alltså, så finns det ju människor, precis som jag själv, då, som kanske ändå vill ha det här. Oavsett om det är för att det ska se bra ut eller bara den här känslan av tryggheten att man har någonting som man känner igen. Mm. För att jag kan känna att man ska, ska man ge sig in på den här emula, emulationsbiten då så är det liksom är ju Det, det, är så, det är så djupt där kaninhålet och man ska lära sig så ja, mycket. Men, jag menar liksom menar, skulle man åka på turné med ett band och man kör in er och då kommer du inte släpa din Marshall-topp många, många veckor innan du så här vänta nu, fan vad jobbigt, jag tar den här Marshall-pluggen istället. Ja, men, och det beror också på vad, du har, vad, vad gitarren har för plats i mixen. Ska du köra en trio och köra cream och Hendrix-covers, ja, då kan det vara värt att ja, ja. lägga, ja precis. Ja, men jag tycker så här, mm. vill man ha sin egen starkare som lyssning, mm. då finns det ju en poäng. Så att ja. säga. Och då ja. måste man kunna idag eh, bemästra den eh, volymen. Mm. Eh, Eftersom det är det som är problemet. Mm. Och allting låter bättre med volym. Mm. <laughs> det har ja, vi ja. konstaterat. Ja, jo, precis. Så att då är det så här, vilken a ska man ha? Ska man ha någon jätteavancerad för att kunna göra en massa andra grejer? Ska man ha en enkel? Eller ska man till och med kanske låta installera en enkel master? Ja, och då, det, är är. Ja, det kommer inte den jämförelsen jag gjorde förra veckan att för mitt behov så tror jag att en master fungerar så alldeles utmärkt. Men det är ett ganska snävt behov. Men för att svara, om du skulle då... Jag, skulle, jag tror jag skulle välja någon av de här. Jag tror jag skulle välja den här Boss, Tube Expandern, alternativt äh, Power Station- mm. Mm. Och bossen har ju allt och uh, at Power Station har ju ett rörsteg. Mm. Den har ju inte, de har en variant som inte är en, en, som inte en men som en loadbox. Med jag, har inte, jag har inte testat de två, UON däremot har mm. jag testat och vet att den är as. bra. bra ja. jag ska spela in bara, ja, UA, ska jag använda den som attinjator, då tycker jag att Uan har det är, alltså då, då det, är för... det är väldigt dyrt. Ja, och, och, den har inte, och den är inte gjord för det utan Den har ju fem lägen för att kunna sänka volymen lite grann och hitta någonting. Så, här. Ja. Uh, så att än en gång, ska man spela in en variant, ska man använda live en annan variant och så vidare. Och så vidare. Mm. Men uh, ja, det är jätteintressant. Mm. Och det, jag tycker det är kul att det finns produkter där, där man har tänkt på att man vill inkorporera såna gamla rödgrejer, fast man tar det till mm. modern tid med digitalt kombinerat. Digital absolut, mm. uh, men jag måste understryka det här tipset igen. Att börja inte med vanliga ljudet först och sen dämpa. Nej, de börja med lågt. För då, det, alltså, verkligen följ det rådet. Ja, det har ju att göra med det första intrycket och att få en skön ingång på en Så, ja, bra tips faktiskt. Är det dags för skåningen, eller? Ja, det här kommer ju följs. Sådär, då då var vi tillbaka i södern. Och idag ska vi snacka capo. Capo. Capodaster. Capodaster. Eh, ja, Köst barn har många namn. Eh, inte känns det så rock and roll kanske. Eller? Eh, vi, vi ser. vi ser. Eh, behöver jag förklara vad ett capo är för någonting? Eh, jag tror inte det, men, men jag tänker att grundtanken med ett capo är väl att man snabbt ska kunna byta tonåt för en, ja, en någon slags följd. Säger man så? Är det tonart man byter? Man, man, man kan flytta en följd upp och ner, tonsteg på, på halsen då. Ganska, ganska enkelt utan att, att ja, behöva helt flytta om en ackordföljd till exempel. Det kan ju vara smidigt. Men det kan ju också ge gitarren ett annat sound. Öppna strängar på en gitarr i öppna ackord har ju en viss klang. Men strängar som ligger mot ett band har ju en annan klang. Ja, är det det lite som till exempel nollband gör då? Kanske att man, man har den här klangen hela tiden. Jag vet inte. Ni får gärna berätta om nollband. Det är kanske är ett annat avsnitt. Men, men det, det kan vara en bonus här till exempel. Men med ett capo i alla fall. Då får man får ju ett annat sound då. Man hamnar ju automatiskt såklart i ett mer eller mindre högre register också. Det blir ju lite så här tenorgitarr. Tänkte på den andra, vad heter den andra? Ja, men det finns ju sådana här mindre gitarrer som har en annan skallängd. Som får en, eh, det får en annan klang och lite där närmar man ju sig när man, när man kör ett capo. Eh, jag tycker det här är väldigt, det är väldigt kul. Det är ett härligt sound. Eh, det kan ju passa väldigt bra för fingerspel kan jag tycka. Eh, men framförallt det här då att man får en helt annan klang i, eh, i gitarren. Eh, när, man har, när man använder ett capo då. Eh, Känns som att massor av musik som jag har, har levt med sedan tonåren. Nyttjar det här. Alltså att hitta den här andra klangen då. Ehm, och exempel som jag skrivit ner här är till exempel Ryan Adams. Eh, Kurt Weill, Rolling Stones. Rolling Stones är ett ett mycket kapor där ändå. Mycket så här öppet G. Och sen ett kapor någonstans. Ehm, också en annan klang liksom. Eh, War on Drugs. Eh, till och med Social Distortion tror jag. Jag tror Social Distortion. Väl alltid har typ ett kapor ett på första band. Ja, ni får jättegärna rätta mig om jag har, om jag har fel. Men eh, ett kapor då, liksom själva prylen. kapor köpte jag en gång. Jag köpte det samtidigt som jag köpte min första gitarr. 2005 tror jag. Eh, för det vill jag ha direkt. Och det är en sån här enkel med fjäder. Som man, liksom, man, man, håller, man håller ihop den och så öppnar den sig. Och sen kan man sätta den på halsen. Jag vet också att det finns sådana som är mer som en klämma, typ. men nej, det här är en sån med fjäder. Eh, ja, behöver man bry sig mer om kapor än så? Antagligen behöver man väl det, speciellt då i eftersom att vi bryr oss om allting här, den sista procenten. Men eh, vad, vad finns det för kaporn, liksom? Vilka, är, är, vilka föredrar ni? Eh, en grej med kapor som jag har tänkt på och som eh, har förbryllat mig lite grann är att eh, ja, men även ganska små bends för mig i alla fall, gör att strängen då flyttar sig och fastnar i ett, i ett läge under kapot. Om ni förstår, strängen åker under gummit på kapot och hamnar längre upp, vilket gör att allting blir ostämt. Finns där kapon som eh, håller stämningen bättre? Samtidigt tänker jag att har man ett capo som trycker väldigt hårt ner mot strängarna, då ökar det ju också i pitch, vilket gör att sätter man capo på till exempel Ja, Jag vet inte, det är det kvittar. Andra band. Då, då kommer det ju inte vara som att det egentligen är på andra band. Utan det kommer öka pitchen lite om det trycker så hårt att det ja, ska hålla strängarna bättre. Kanske. Upplys mig. För att jag, tänker, jag ändå, Man ser ju ändå ganska ofta folk spela med kapon och bända. Och det verkar ju inte vara ett problem. Så antagligen har jag, har jag inte rolls royce kapot i min arsenal då. Um, men som sagt, vilka, vilka kapon gillar ni? Och... Um, jag vet ju en poppis variant som, som har synts rätt mycket de sista åren är ju eh, det här kapot som Ariel Posen och Joel Landrett använder. Som, eh, oh ja, alltså jag vet inte vad det heter faktiskt. Men det sitter ju liksom uppe vid... Eh, eller förlåt, det behöver inte sitta där. Men man kan ju förvara det uppe ovanför översaden, Alltså eh, mellan stämskruvarna och översaden. Eh, och den sitter ju runt hela halsen. Och så kan man snabbt flytta Man kan väl flytta den snabbt, men så sitter den liksom säkrad på halsen. Jag vet inte vad den här typen av capo kallas. Lite coolt, det är nog inget sånt jag vill ha men jag kan tänka mig att vi har några lyssnare som använder det här. Ni får gärna berätta om vad det heter och vad fördelarna är förutom då att man kan som sagt förvara det smidigt där uppe. Jag brukar ibland i för sig klämma mitt kapo uppe på huvudet. Liksom. Eh, på en, på, en Gibsonskalle, mellan stämskruvarna och på ett Fender-huvud så kan man ju sätta det längst ut på toppen. Det, det funkar också. Eh, men som sagt, använder ni capo? Och i så fall i vilket syfte? Eh, är det då att, att som sagt snabbt kunna flytta upp och ner tonsteg? Eller är det för att få den här andra klangen? Eh, och vilka capo använder ni? Och är det kanske någon som använder den här lite mer alternativa varianten som jag tror kallas för Spider Capo. Eh, som då kan eh, trycka an olika strängar på olika band. De ser ju helt galna ut. Eh, men eh, berätta, använder ni sådana? Är de coola? Sådana kan man väl använda då tänker jag nu. Jag tänker högt liksom samtidigt här. Eh, för att kanske amen, sätta en, en gitarr i någon slags öppen stämning rätt snabbt utan att dra någonting i stämskruvarna. Ja, berätta, eh, kapo, så hörs vi i kommentarsfälten på Instagram, Facebook, YouTube. Och vi hörs absolut nästa vecka. Så får ni ha det så gott, hej! Ja, tack Fölster. Det var ju ett intressant in inlaga. Eh, klang, hur många gånger sa han klang? Ja, jag vet inte. Många. Kling och klang. <laughs> Nej, men det, det vi, apropå det här med tråkiga tillbehör som man måste ha. Ja, äh, jag kanske inte är tråkigt, men... men men är ju någonting som... Fast alltså, du använder ju Capo. Ja, och grejen är att jag har, under många år så använder jag inte så mycket Capo. Men jag har börjat göra det både med, med vårt band Black Rose bandet mm. och mitt andra projekt. Det mm. ja, var så roligt, för jag mm. tänkte på när jag lyssnade på Felsters avsnitt innan. Eftersom vi ska reagera på det, så får vi det en dag innan och kunna tänka till. Capo mm. eh, för mig, det var så här... Ah, vad kul för er att börja spela gitarr. Här får du en present så fick jag ett capo. Mm. Typ så. <laughs> eller ett paket kapo. capo. Ja, eller ja, ett slide rör ja, ja. eller någonting. Ja, ja. Det, jag tror jag har haft ett capo eh, liggande i mitt case eh, tidigare mm. i, i ja, hela livet. Ja. Jag har aldrig använt capo. Nej. Aldrig. Och, och grejen är, det intressanta är att jag har ju också varit i det läget som du säger. Men de sista åren har jag börjat använda capo och jag har börjat komma till ett läge där jag börjar... Men jag, vill ha någonting som fungerar lite bättre. För de som jag har som jag använder är de här klassiska, man klämmer, med en ganska kraftig fjäder. Ja. Du, du trycker ihop den och sen sätter du den över och sen släpper du och sen så har du då ett konstant tryck. Det ser ut som en, en sån här papegojfågel, ja. näbben liksom. Ja, men precis. Och det innebär ju då att du har ett tryck som du inte kan variera utan den bestäms av den här ganska kraftiga fjädern. Mm. Vilket innebär att att har du då en gitarr med höga band så får du en ganska hö alltså stor stämningsförändring. Mm. Mm. Alltså, alltid när du sätter dit ett så måste man ändå liksom stämma efter massa ditt kapot. Men ju högre band du har, ju hårdare fjäderrader, desto alltså mer trycks strängarna ner just det. efter bandet. Vilket gör att tonen och stämningen altereras Men det, mer. Men alltså, det finns ju en uppsjö med capos. Alltså... Ja. Dyra och billiga och sneda och vinda, höll jag på att Och den spidern som han nämnde är ju jag, ja. också. Ja, men precis. Nej, men, så, så jag har ju forskat lite grann i det här. Liksom, va, v, alltså jag, jag, jag vill gå vidare i min capoutveckling. Ja, ja. Och eh, faktum är att när jag jobbade på, på Forsam på den tiden så fick jag prova en capo som jag var genialisk. Mm -hmm. Som jag då inte har köpt. Men jag måste, jag måste liksom återbesöka den. det Det är ett märke som heter G7. Eller G7. Mm -hmm. De har en Capo-serie som heter Performance. Mm -hmm. Och nu har det kommit en variant som heter Performance 3. Mm. Och, Hur ser den ut då? Och den ser ut som en, den ser ut som en, liksom en, en fågelnäbb också. Ja. Men det som är intressant för den är att... Det är som, det är som en U-form som mm. många Capos. Ja. Men du sätter den över. Och sen så är det så här att den har små, små... Jag säga, små kugggrejer, så att du använder lite Det finns ingen fjäder i det. Du den, kan utan justera trycket. Du trycker själv ja, okay. fast den. Och sen så, så hör det, du hör inte, men det, det är så det funkar. Mm. Va? Så att om du, om du, så här, att du har liksom väldigt höga band och du mm. vill inte ha så högt tryck, utan bara så att du får liksom, att, att det inte skorrar någonstans. Du trycker bara så hårt som du tycker att det behöver. Ja, men det är som en, en helt enkelt. Ja, lite grann så. Och sen så trycker du bara på en liten knapp, så lossar du den. Och ja. flyttar den. Det är en grej som mm. jag tycker är genialiskt, därför du kan med ditt eget, alltså ditt eget handtryck avgöra hur hårt tryck du vill att den ska trycka ner strängarna mm. med. Sen har den också en annan as det är nämligen så här att ett kaposkurvatur är ju olika. Ja, radiusen, precis. radiusen. Ja, ja. Och har du en 7,4 eller 7,5-radius ja. eller har du en 15-radius. Ja. Eh, oftast är det så här att du har då kapos som är antingen då classic, som är helt rak, mm. eller steel-string electric, och då har du en, någon form av mittemellan-kurvatur. Mm. Och det innebär, har du en extrem vinterskurvatur ja, då blir det ofta så här att mittensträngarna trycks ner väldigt mycket och yttersträngarna ja. skorrar. Ja, just det. Och har du då en platt, mm. men ändå lite kurverad, ja men då är det tvärtom liksom. Mm. Då trycks ju liksom yttersträngarna ner mm. väldigt mycket och mittensträngarna skorrar. Yes. Men den här g 7 kaporn är så smart därför att den har, den, den har, inte känner efter gör det inte, men den har en... en, en en uppbyggnad i den här som gör att den anpassar sig efter kurvaturen mm. på strängarna. Så att den ger alltid ett jämnt tryck över hela oavsett vad det har för kurvatur. Det är som kapots Ervana. Ja, men lite grann <laughs> så. Så att eh, nu blev det här liksom nästan en produktplacering för G7. Men, men jag måste säga att det kanske finns andra märken ja. som gör lika grejer och lika bra. Nej, men, men alltså så, mm. du använder ja, ju som sagt vad jag inte använt men eh, jag håller med Fölster där med att Vissa klassiska lyck som man har hört, alltså, det, det går ju inte att få till klangen då <laughs> utan att faktiskt eh, köra capo. Ja, och, och det du gör är ju är att du flyttar ju saden egentligen med capot. Ja. Och du gör det med, precis som sa, med nollbandkänsla. Mm. Så att Även om du kan spela korden på ett annat ställe, så om du använder Capo så får du en annan klang. Det, alltså, mm. Du får en kortare sträng. Ja, men som, som, I vårt band så kör vi mycket öppen g-stämning. Mm. Och då är det ju skitsmart om, om mm. det ska upp ett halvt. Liksom. Ja. För att nu, det är, vi har ju liksom fyra, fem låtar där jag kör Capo. Mm. För att få till den här Rich Robinsons konstiga... Ja. Och, och det är bara att inse att... att det är samma sak med den här g-stämningen. Om, om du inte sänker A-stängen till ett g, så låter det inte rätt. Och använder du inte capo, så låter det inte rätt heller. Nej. För det är en klang. Liksom, mm. så. Uh, så jag skulle uppmuntra er och mig själv att försöka hitta ett capo som funkar ihop, det man vill mm. göra. Och därför så ska jag ta det här vidare. Ja, men kul. Det vore det inte väldigt roligt om vi gjorde en helt enkelt en nördig kapotråd här på ja. Facebook eller Insta? Ja. Posta en kapos. Det kan inte bli nördigare än så. Nej, Hjälp, hjälp mig, för att jag vill hitta den perfekta kapon och... ja. Ge tips. Ja, vi kan, vi säger mm. så här, vi, det här är en, en shoutout till Andreas Rydman. Andreas, om du, om du tar bilder på hälften av dina kapos så har vi väldigt mycket att titta på tror jag. Ja, och er andra som, som har gått ner djupare i det här träsket än vad jag har gjort, ge oss tips. Ja, spännande. Ja, verkligen. Da capo på den. <laughs> oh. <laughs> Göteborg. Ja, och då går vi då Sedgeway till veckans pryl. Jajamän. Yep. Veckans pryl. Okej, veckans pryl är... Nej, ja, oj, oj, i. Nu blir det åka av. Nu blir det så här warp speed, du vet som Stjärnornas när det är så här... Falken. Eh, vi ska prata om pedalvärldens Falcon, Millennial Falcon, kan man säga. <laughs> Bra upplägg här. Ja, men lite så faktiskt. Det är ju en pedal att älska och hata. Jag är inne på min tredje mm. och jag pratar såklart om då Poly Effects. Den hette Poly Digit när den kom, nu heter den Poly Bibo mm. Och de levde ett parallelluniversum ett tag, det var en rosa och en blå. Mm. Men numera får man då bibon i rosa eller blå, helt enkelt. Mm. Och vad pratar jag om då? Jo, det är en, en herre som heter Loki Davison. Som håller till i Australien. Just som har byggt en... en ja men alltså Hela tänket är syntar, mm. alltså Han kommer ju därifrån, den mm. världen. Så att pedalen är egentligen en stor skärm, kan man säga. Mm. Och ett väldigt, faktiskt, efter nu tredje gången som jag har en Eh, jag har satt mig in i den och tycker att den är faktiskt enkel att använda. Mm. Eh, han är också en eh, riktigt mad genius. Mm. Som kommer med uppdateringar. Ja, men, jag skulle inte förvåna mig om han har kommit med en medan vi började spela in den här podden. För så, <laughs> så, så ofta uppdaterar han. Ja, och ja, och ja, ja. Men den här burken nu då kan man ju då använda som... Ja, du kan använda det som sequencer. Du kan använda den som trummaskin. Du kan använda det som loop. Och du mm. kan använda den till synt. Allting egentligen. Men den har också fantastiska effekter. Mm. Den har IRs. Den har CabSim. Mm. Den har AmpSim. Alltså den har allt du kan tänka dig. Det. Mm. det svåra med den. Det är att man startar blankt. Just det. Mm. Och att det är så att du måste bygga upp ditt delay. Mm. Du måste lägga till LFOer som, som ändrar det. Du måste lägga till EQ om du vill runda av eh, liksom studsarna. Mm. Du måste sätta en parallellkabel då, virtuellt. Då, om mm. du vill ha ba liksom inte bara allt gå igenom. Du måste sätta en mixer om du ska mixa den tonen hit och dit. Så att, Men kan, som, om, som jag då, som inte kan någonting om det där egentligen. Eh, alltså hur modulär... Hur man jobbar sådär, mm. liksom. I filter och frekvenser och sånt. Har ju verkligen fått sätta mig in i det. Men nu tycker jag att, nu har jag fått grepp om det. Men så att det du säger, jag har ju inte alls varit inne här, jag har bara, jag har bara tittat, tittat på genom fönstret när jag ja. kommer här och var både liksom imponerad och rädd samtidigt. Mm, verkligen. Eh, men säger du att om man, om man vill ha då en flanger mm. så kan man inte bara liksom ta flangerblocket med utan du måste bygga flangen av nej, de delarna. Nej, nej. alltså eller? han har ju vissa block. Fl just de här klassiska effekterna finns färdiga. Mm. Liksom flanger, Chorus och sådana saker. Mm. De finns men, som moduler som ja, alla då, delar färdiga. Ja, mm. och ofta så finns det två av dem. En som är då simple, eller vad man kallar det, liksom, och, mm. eh, och en som har... Liksom Oändliga möjligheter. Ja, just det. Men likförbaskat för, lik om du vill liksom modulera någon studs eller någonting. Då måste du liksom bygga upp det själv. Ja, just det. Signalvägen, alltså Signalvägen, de här delarna av effekterna kan du stycka upp och placera på olika ställen. Ja, men jag försökte, ja precis. Jag har ju sådana här Discovery uh, Delay. Mm. Som har en fantastisk mod modulering. Jag försökte göra ett sånt när jag bara satt och liksom lärde mig pedalen. Mm. Så Jag ett, ett, tog ett simple delay. Och så, så äh, la jag till någon så här LFO och i den telefonen kunde jag lägga till olika sinnesvågor. Liksom, scene, <laughs> ja, just det, Precis. Ja, men då får ja. du kunna mixa den så måste jag lägga till en, en mixer då så att inte den tar över. Och sen så vill jag så här, om ja, studsarna är lite för brighta, då måste jag lägga till en EQ. Ja, och, och sen säkert en, en uh, feedback. Ja, men. Ja, ja, precis. Och det är... Ja. Mm. Och det, och det, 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 Ja, oh, riktigt, riktigt coolt. Men det, så... det, det, det är också ett pedagogiskt sätt att, även om det är liksom en väldigt hög tröskel, så innebär det också att du lär dig ju, okej, okay, det är så här ett delay fungerar, och det, oj, det är så här, det är, det, det är därför det här delayet låter så här. Ja, men verkligen, jag har mm. lärt mig så jävla mycket på den här, och sen mm. så är den ju midi-styrd också. Mm. Eh, och eh, vilket gör då att du kan tända på av de här olika blocken mm. med, via midi. Mm. Eh, och det var ju därför jag skaffade den den här gången också, för att mitt nya bord är ju, har ju hjärta, mm, så att mm, säga. Mm, mm. Eh, och ja, vad var det du sa? Vi måste alltid eh, nämna Josh Smith. Ja. <laughs> Han har ju en sån här. Ed Edmund Halen Helen Josh, Josh Smith, ska alltid nämnas i varje avsnitt. Ja, precis. Mm. Men också Ariel Posen. Mm. Eh, och eh, använder de här. Mm. Jag tycker att den är cool. Den låter väldigt bra. Så reverben i de här är ju helt magiska faktiskt. Mm. Det är stor en stor, hög tröskel ska jag säga. att komma igång kanske. Mm. Men, äh, ja, kan du pilla Men var... så kan det bli väldigt, väldigt bra. Okej, vem, vem ska ha den här pedalen då? Liksom, jag som jo. är oftast i plug and play, jag skulle antagligen... Av samma skäl som jag ditchat liksom en del effekter för att det är för mycket meck med det. Jag tänkte mm, på det faktiskt, mm. att, att du skulle säga så. Mm. Och grejen är så att jag tror ändå att den här pedalen är för dig, även om då för det här, liksom, what you see is what you get, är det verkligen på den? Men, men det är ju då digitalt. Så att ja. säga. Det är inga knappar och, du kan i och för sig assigna, den har två rattar som du kan assigna som gör saker. Mm. Men den en touchscreen du jobbar med egentligen? Eller? Touchscreen, och det, mm. det vet jag att du inte gillar. Men ändå, liksom, mm. upplägget är ju verkligen eh, den kunskapen som du har om frekvenser, ljud och filter och det hittar dit. Och dit. Mm. Du skulle ju verkligen kunna excellera i en sån här. Just det. Faktiskt. Och ja. Ja, ja, om man skulle jämföra då den här så man kan man säga att det närmsta är väl ja, men en H9 då kanske. Mm, mm. Som är mera kurerad upplevelse. Det är färdiga algoritmer egentligen. Som, som du, kan, du kan gå in och ja, justera. Ja. Den här är liksom helt öppen. Mm. Eh, men det som... Och, och kan jag få den att låta så bra som den låter så, så finns det hopp för många kan jag säga. Mm. För det här, det här är en helt ny värld för mig. Men det som är bra med den också, det är att du kan ju på en sån här, en sån här sida, då, vi säger en patch. Då, mm, mm. Där kan ju du lägga upp liksom, så mycket som Processen bara klarar av. Det är en mm. väldigt stark processor i den. Mm. Så du kan ha chorus, delay, flanger, reverb och sånt. Ja. Vilket då du inte kan på en H9. Där kan du bara en effekt i taget. Så det här är ju en riktig multi-effekt på så Just det, för det, är, det finns ju algoritmer med fler effekter i. Men det är ändå algoritmerna som sätter taket för det. Ja, men och, här, och den här är vidöppen på så ja, sätt. Ja, liksom. Och sen så har den tre stycken switchar. Mm. Så att du kan ju liksom sätta, du kan assigna dem till att, att göra olika saker. Hålla ner eller trycka mm. snabbt och såna saker. Den är väldigt smart så. Sen har den fyra in och fyra ut. Ja vilket gör att du så kan, du liksom kan göra köra dry-wet vi... du kan köra, liksom... alltså, det, finns, det finns så oändligt mycket möjligheter. Det, det tycker jag är ascoolt, för att då, då, är du inte liksom, då har du inte bestämt vad som kommer ut ur de utgångarna till exempel. Utan du kan till exempel ta en torr ut, en våt ut, eller en stereo våt ut och en torr ut. Eller en mixad stereo ut ja. och, så, och så vidare. Ja, men den här det är ascoolt. Det är hög nördfaktor på den här. Mm. Och man märker ju att den är byggd Kanske med modulär som första målgrupp. Mm. Eh, de som men... är vana vid att plocka ihop ja, grejer och precis, patcha ihop exakt. grejer. Men eh, det är ju med gitarrister, det är många gitarrister som jag använder dem också. Mm. Just att eh, den låter bra. Och den har ju massa så här sjuka, jag menar, som alla de här Chase Bliss-pedalerna med random modes och, mm. och hittar dit. Men eh, jag har använt den ganska mycket för att eh, den har jättebra looper i sig. Mm. Så jag sitter liksom och övar och spelar och sånt och mm. bygger. Drömlandskap. Mm. Minus är att den inte har hörlursutgång. Tycker jag. Det tycker jag är... Och det går inte att designa? Det går säkert. Alltså, mm. det, jag lovar att man kan göra det. Mm, mm, mm. Alltså, men det, fin det finns ingen som färdig. Utan då, kanske man får... då måste jag bygga en. Ja, Bygga en till, en till alla ja. patcher jo, en absolut. Ja. Nej, men Jag testade faktiskt att sätta bara hörlurarna in i utgången. Mm. Och det funkade också. Mm. Så att, eh, eh, men, eh, ja, men den är häftig. Ja. Och, och, Alltså förvånansvärt billig. Mm. Alltså den, det är billigare än en H9. Ja. Det, jag tror Intressant. den kostar 4-5 tusen spänn. Ja. Uh, och uh, det är... Ja, en riktig jäkla dunderburk. Och den här ska jag, mm. det här blir liksom en del av mitt satellitbord som jag har tjatat om hela tiden. Ja, jag håller på att bygga, jag väntar på strömförsörjning faktiskt. Det är ja. det som är problemet. Den drar mycket ström den här. Så att det har dykt upp lite bra strömmar till sal begagnat. Men jag måste köpa en ny faktiskt för att den behöver över 500. Att, ja, men det är, det är väl det som är grejen med alla de här moderna DSP-pedalerna, att de är ganska hungriga efter Ja, ström. exakt. Uh, och det här är en riktigt kraftig sådan. Så att... Får jag ställa en fråga om mm. det här med att, att ha en så engagerad designer som han Lokey är då? Um, att det hela tiden kommer uppdateringar. Men är, är det enbart att vara godo? Jag tycker det är kul, men... men... Det går ju mot den här kurerade upplevelsen. Till ja, men jag, jag, blir, jag, jag kan bli lite ja. stressad av det. Mm. Och nu kommer en till uppdatering. Och vad händer nu? Ja, då kan man göra det här. Ja, precis. Det men blir FOMO hela tiden. Fear ja. of missing out. Liksom. Ja. Eh, vad händer nu? Men det som är bra det är väl att jag är med i den här polygruppen på Facebook. Att mm. Så fort det är något minsta lilla knas, då är han inne och fixar till det. Ja, men Det är också det här att han är så nära sin användare. Att Har man ett önskemål, jag skulle, kan man inte göra, skulle kunna göra så här? Så verkar det som att han... Jag är väldigt ja, snabb med. Ja. Ja, han tar det som en utmaning bara och fixar det. <laughs> ja, men, men det är ju han, coolt. också coolt. Nu pratar mm. jag om pedalvarianten då. Eh, och han har också en, en samma produkt fast i eh, Euro rack Aha, som heter Hector. Okay. All right. mm. Som kanske de som håller på med modulärsyntar, alltså fysiska modulärsyntar, mm. mm. kanske väljer den istället för pedalen. Ja, just det. Mm. Mm. Nej, men den är cool. Jag, jag tycker... Eh, testa den. Eh, kvaliteten på ljudet är fantastiskt. Mm. Gött. Mm. Polly. Digit. Nej, Polyeffekt. polyeffecten PolyBibo heter det nu. Och ja. Jag ska berätta varför. PolyDigit var första. Det var delayer och sådana här saker i den. Mm. PolyBibo kom sen som var modulation. Mm. Och då var det så fint så att hade man en PolyDigit eller hade du en PolyBibo så mm. kunde du starta ja. upp de olika gränssnitten. i, Du kunde inte köra dem samtidigt. Det var det som det var dumt. Utan det var två ah, okay. olika mjukvaror. Mm. Men han gjorde det ändå så att hade du ena så kunde du... Ja, det är samma hårdvara i samma Ja, ah, så det var ja. ju otroligt generöst med mm. tanke på att de inte kostar så mycket faktiskt mm. mot vad du kan göra. Mm. Eh, och då tänker ni också så här, men det här med att bygga upp en scen då, stänga av och på, varför gör man inte bara olika presets att hoppa mellan? Mm. Den, eh, den tar några sekunder för den att ladda en preset för att den är, alltså de är så effekt, eller Just det. processortunga. Just det. Mm. Så att, eh, att hoppa mellan två patchar i realtid, mm. Alltså om jag, om jag ska byta från kort till långt, delay, eh, då tar det någon sekunder. Mm. Men när jag kopplade upp på Midi, ska jag säga, då upplevde jag att det gick jäkligt snabbt att hoppa mellan dem ändå. Mm. Men det beror ju på hur mycket man har på sin scen också. Det ja. sitter en sån här processormätare så du ser så här, ah, nu kan inte jag lägga på mer på den här, för ja, då det. kommer det börja glitcha liksom. jag, tror att, jag tror att det är samma sak som Eventide hade på sina stora rackburkar att, att pre preset bytena var lång tid, men inom ramen för preseten kunde du göra massa olika. Ja, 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 ja. Så du kunde slå av liksom, via CC-meddelande inom ramen för en preset och använda en preset inom preseten inom säga. Nej, Precis, så att ni som håller på med Midi, så är det ju det control-change man får göra då. Mm. Och inte preset Program Change. Ja, just det. Mm. Program Change är mellan olika presets Men i den så jobbar du då med, med Control Change. Ja, slå på olika ja, delar. Lock, helt enkelt. Ja, massor, ah, den, den, är kul, den är kul. Ja. Du, du får visa mig lite grann och eh, show me the light. Absolut. Mm. Men tack för idag. Ja, men tack så hemskt mycket för alla som har lyssnat. Ja. Och, eh, slå oss på huvudet, ge oss feedback, kommunicera med oss på sociala medier. Gärna. Yes. Hello. Hey, don't.